Idag är det dagen före midsommar och vi ska iväg och plocka jordgubbar till imorgon. Vi ska vara hemma för ingen skull, vi brukar åka iväg till stuga. Men i år blir det annat och vi ska vara hemma med vänner. Så vi ska plocka jordgubbar och ikväll ska jag och Josefin åka iväg och själv plocka blommor till kransar imorgon. Så att det blir lite förberedelse idag och eventuellt lite annan förberedelse liksom. Plocka fram grejer och ja, till vad vi ska sitta med ute och så. Så ni får hänga med lite på förberedelserna idag. Och sen imorgon blir det midsommarfirande. Vad ska vi göra nu? Plocka blommor ute. Ja, vad vill du ha för färg på blommorna då? Vitt. Sluta pilla näsan. Vitt, och gul och här. Oj, vad många färger. Vi kan se vad som finns. Idag vaknar vi upp och det är midsommar och idag så kommer vi vara hemma med en annan familj, Josefin och Mattias och Elias och Ella. Och vi ska knyta kransar och vi ska åka iväg på litet midsommarfirande och dansa kring midsommarstången. Spela kubb, mysa, äta gott. Ja, bara liksom lugnt, enkelt och skönt. Vi brukar åka iväg till stuga men i år blev det männen som fick bestämma och vi fick lägga oss. De ville vara hemma. Så då blev det så i år. Det kommer bli jättemysigt. Så att, det blir en lugn, mysig midsommar och jag ska försöka få ta med er lite grann, helt enkelt. Hur plockar du? Alla vinbär. Mm-hmm. Det var gott. Det är bra, de behöver ätas upp. Jag vill... Elias ska ha ett och jag ska ha ett. Okay. Nu har vi gjort kransar till oss och kransar till barnen. Och nu ska vi gå och äta lunch som männen har fixat. Är du nöjd med din krans, tjejen? Och Elias har också fått krans ju. Hej, jag är så gullig. Hela, vänta. Åh, försiktigt, Elias. Nej, så. Är det bra musik? Ja. Okay, sen får vi dansa. Och dansa. Wow. Thank you.
Jaså, Iris, ja. Ja. Ska vi gå och se vad de gör? Här är de. Vad gör ni? Jag bär här. Äter upp alla bär. Äter ni upp alla bären? Ja, för de är goda. De bär. Ja, Alma. Hej, killen. Så, de kommer inte somna nu liksom. Nej, alltså, jag ska bli vaken. Hela tiden. Nu springer vi inte, nej. Ska vi dansa, Iris? Dansa. Nej, inte dansa. Inte dansa. Nu springer vi. Ett, två, tre. Där! Oj, oj, oj! Det är kul. Han är skitnöjd! Är han nöjd? Ja, bra.